Sibylios garage. Okej. Nej, det är bara att tänka på. Strunt samma. Välkommen till Sibylios garage. Jag har fått in motorn till traktorn. Och den här filmen, den kommer... ursäkta. Den här filmen kommer handla om traktorn. Därför att nu har jag mekat med det där huset så mycket. Så nu är jag så fruktansvärt trött på... Nej, det är faktiskt... Jag tycker faktiskt fotvården är det kul. Eller hur? Ja, men det har tagit över rätt mycket av vårt liv. Ja. Det måste man... Det ska bli skönt när det blir klart. Ja, men nu är det också i stort sett klart. Förutom fönsterpartierna. Mm. Så att... Men det kommer en uppdatering på det så småningom. Traktorn. Vad händer med den? Den frågan har jag fått, jag vet inte hur många gånger. Och här kommer svaret. Den står tålmodigt och väntar på oss. Ja, lille Muffe. Ja. Ja. Det är så, om du inte har sett mig här tidigare, både frun och jag, frun, det är hon som låter på baksidan. Eller, ja, det låter strunsamt. Det är frun och det är mannen. Det är så, vi är gifta. Eller, ja. nu ska vi se. Det är lite smått förvirrad. Ja, men det är bara för jag vet inte riktigt var jag ska börja från någonstans. No. Låt oss börja så här. Traktorn är isärplockat. Vi ska gå ut och titta på liket som står här ute. Och jag har varit i Danmark och pratat med ett företag som heter AgriParts. Det står där uppe på luftvärmepumpen. Det är min danska... Om man ska säga sponsor vet jag inte. Men jag har ju letat traktordelar. Och eftersom jag har behövt köpa en hel del. Så har jag velat hitta det billigaste stället. Av de som hade flest grejer. Så att det har blivit. Var de billigast trots den danska kronan? Jep. Så att om man räknar in. Om man går in och kollar på deras hemsida. Och tittar på priserna. Så gånger de med 1,45. Någonting sånt då. Ja. Så har du det svenska priset. Vilken koll du har. Ja, men det var bara för jag satt och räknade ut hur mycket jag hade handlat för. Ja, okej. Du var tvungen att... Ja, det skulle jag kanske inte sagt nu, för nu vet jag att nu kommer det. Vad innebär detta då? Att det blir knäckebröd och vatten resten av månaden? Jag tror för nöjes med vatten. Oj, oj, oj. Men nu ska inte du stå och gaffla där. För jag åker till Danmark och köper traktordelar. Ja. Men jag vill bestämt minnas att det var någon frudyr. Och i min bok så är det du. Som har handlat kläder och skor i Danmark, precis. Faktiskt bara skor. Bara skor, men det var inte vilka skor som helst har jag förstått. Nej, det är världens skönaste skor. Du är svag för dansk design. Ja. Jag är svag för danska traktordelar. Ja. Så har vi alla våra böjelser. Vad är det man brukar säga att summan av... Kardemumman. Nej, inte summan av. Man säger summan av... Synden. Nej, summan av ens laster är konstant. Så säger man. Mm. Ja, och min last, den står här. På tal om last. Den där motorn. Den är gjord av järn, det kan jag säga. I milde tid var den var tung. Så att när vi skulle ha in den. Jag har ju grus här ute i infarten. Eller singelsten. Jag är på att aldrig få in den här motorn. Men nu står den här. Och det beror på att jag håller på att renovera den. Jag ska nog inte plocka isär den mer än så här. För den är ganska fint skick. Men toppen behöver renoveras. Och jag har visat den här toppen innan. Men. Jag flyttar den där. Jag behöver låna en ventilsätesfräs. Om någon vill låna en sån till mig. 45 graders. Du har alltså inte det? Jag har haft, men det försvann när vi hade inbrott i källaren. Då när jag bodde i Småland. I vilket fall som helst. Jag behöver låna en sån fräs. För de är rätt dyra och jag vill inte köpa en ny fräs bara för den sakens skull. Därför att den här bilen, eller den här motorn är kört utan bly. Det är så att när man lägger bensin på en sån här traktor. Så ska den ha en sån liten blyraket. Sån liten squeeze. Mm. Av något blyersättning. Därför den är inte gjord för att kunna köra utan bly i bensin. För det hade man ju förr. Mm-hmm. Och det har de inte fyllt i. Och därmed så har ventilsätena gått sönder. Eller blivit slitna. Så att det ska jag fixa. Mm. Och så har jag köpt nya ventiler till den. Och jag har köpt nya allt det där som hör till. Så att här ligger det grejer mina dagar. Den här ska vi prova också.
Det är Skidos nya maskin. Den heter... Är det Transformer? Nej, inte Transformer. Renovator heter den. Eller kallas den. Den heter egentligen 7800. Det är typ som en vinkelslip. Fast den här killen sitter på andra hållet. Och så kan man sätta på olika killar där. Som flap. Och var kom den in här med traktordelen? Jo, därför att jag ska slipa bensintanken. Aha. Och han där uppe från Småland, vad är det han heter? Skrus. Han som gör sån här ingen som man löser färg med. Han har skickat med en dunk, sån Rapid S, den här färglösare. Mm. Så den tillsammans med den så räknar jag med att kunna få 200-300 lager färg av den där bensintanken till den här. Spännande. Ja, alltså den här ska bli kul. Jag har aldrig testat den här innan, så det blir spännande. Men det var inte det. Det som ligger under. Här ligger en ny frontplåt. Jag har ju svetsat den gamla, men det blev så där. Så jag köpte en ny frontplåt. Fotsteg. Lyktor. Lyktorna, vad är de första? Inte fotsteg. Nej, men whatever. I den här högen ligger... Bakvänd om. Ja, men det ligger där nere någonstans. Jag har börjat renovera alla skruvar och clips och allt sånt där som har gått att renovera har jag slipat ner, tagit bort rosten på och antingen förnicklat eller försinklat. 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 Så att jag har en hel låda ute på lagret som innehåller renoverade prylar. Men... För säkerhets skull så har jag också köpt lite delar. Och... Mer är alltid bättre. Jajamän. Och sen tänker jag, vid något tillfälle så ska jag göra en original Ferguson. Någon gång i framtiden. Och då vill jag spara originaldelen. Så jag har faktiskt köpt nya. Därför då är det knappt lönt att köpa två renoveringssatser till styrändarna. Utan bättre att köpa hela staget då. Så passar det direkt. Tyvärr så har jag då råkat... Var la jag dem? Någonstans här i högen. Det ligger det faktiskt såna här. Så jag har beställt både såna styrledare och styrledsdag. För jag har säkert tänkt vid något tillfälle att... För jag har bara gjort en lista och till slut så bara tryck beställ. Så jag har också råkat beställa dubbelt av all möjligt annat. Så det är inte något med att jag har beställt en sån här ventilatorvinge. Så jag har beställt två. Och jag vet inte hur det har gått till. Två topplockset eller packningsset. Så att jag vet inte om jag har kanske sniffat lite för hårt i vad heter det, ölflaskan. För att jag har råkat beställa dubbelt alltså av vissa ting. Men här finns allt. Och det är det som är så coolt med den här gamla traktorn. Att man kan få i princip allting. Det här är bultarna, eller skruvarna som håller fast skärmarna. Stora rejäler i rätt storlek och rätt gänga. Bultarna till den fyrpunkts den där liften som är bak. Något som jag inte kommer ihåg vad det är. Hjullager, framhjulslager, fler hjullager. Jag vet inte hur många hjul det är på den här, men det är likadant där. Jag tror jag har fått beställt dubbelt och något. Och kolla här. Spraycan.se, detta eminenta företag. De har skickat mig färg. Och för en gångs skull så använder jag inte bilfärg. Men liknande. Det heter Celemix. Och det är en färg som innehåller grundfärg. Så man behöver inte spruta grundfärg först. Utan den är både grundfärg och toppfärg. I nästa intill bil-lax-kvalitet. Så nu ska ni få se vilka färger jag har valt. Vad hemligt. Grön. Där. Och. Nu ser den väldigt blank ut den här.
så blank är den inte. Den är 30 glans svart. Och den är också bara 30 glans. Det betyder alltså matta färger. Så svart och grön. Kommer den här bli. Cool, va? Mm. Jag tillåter mig att det är så att de här företagen Spraycan, de sponsrar ju mig. Jag har en rabattkod på dem, eller hos dem. Om ni använder rabattkoden så stödjer ni Spraycan givetvis, men också mig. Därför då tycker de att det kan vara värt att hjälpa mig med bra pris på färg. Eller vad det nu är för någonting. Likadant här, de här agriparts.dk. Jag får ju ingenting. Alltså, de sponsrar inte mig på det sättet. Men om ni köper era grejer där, och där finns tyvärr inga rabattkoder eller någonting sånt, så glöm inte att skriva dyrska raf eller något i kommentarsfältet så att de vet var ni kommer ifrån. Om inte annat så kan ni få en dunk i ryggen. Och jag blir tacksam därför att då kanske på sikt att de är intresserade av att sponsra mig på ett sånt sätt så att det också är, ja, så att det inte blir så dyrt. För det här kalaset har ju som sagt gått på lite pengar. Nå, men det ska bli kul. Kolla här. Jag har ju svetsat upp de gamla originalskärmarna. Men för att spara lite tid så har jag faktiskt köpt två nya skärmar. De på AgriParts har tre kvaliteter på skärmar. Jag köpte den bästa, men inte den dyraste. Därför att den här är 3 kilo tyngre än den billigaste. Och den dyraste, den har även de där stöden bakom som ska hålla skärmen. Så att det här var en medelväg att gå. Och då passar det hyfsat bra på, hoppas jag. Däck Daniel, min kompis, som dessutom är son till Moffe, som jag har döpt den här traktorn efter. Han har en likadan traktor. Han jobbar på en däckfirma i någonstans utanför Lund. Jag kommer aldrig ihåg vad det heter. Svar. Veberöd. Nej, det kan inte vara. Svenjung, ja. Nej. Nej, jag hoppar på oss. Strunt samma. Daniel har fixat de här däcken till mig. Och de AgriParts har fixat fälgar till mig. Därför att mina fälgar är så pass rostiga. Det blir så mycket jobb med att göra i ordning dem. Så jag pallar inte. Det var inte så jättedyrt för nya fälgar. Det man ska tänka på dock om man beställer det här i Danmark. Det är att de kan inte skicka däck. För de är för tunga. Posten vill inte hantera det. Så att när man går in och handlar på deras hemsida. Och har kommit upp i en viss vikt. Så måste man lägga flera ordrar. Därför att de kan bara hantera en viss vikt då för leveransens skull eller hur det var. Så men det märker ni när ni ska beställa. Ja. Yes. Vill jag bara köra över och hämta dem? Var ligger de någonstans? De ligger i, det ligger vid kö, mellan kö och Ringsted. Och det betyder att det är 25 minuter från bron. Ja, så det är mycket smidigare att bara köra över och hämta. Ja, visst är det det. Visst är det det. Jag vet faktiskt inte om de tar emot besök om jag ska tänka efter. Men det får ni fråga dem om ni är intresserade. Det är ett litet företag ligger ute på landet. Men de har gedigen erfarenhet av det här. Jag tror han hade renoverat 40 stycken sådana här han som var chefen där. Fick ju tänka mig att det blir mega dyrt om man måste lägga flera ordrar. Ja, men det beror på leveransen menar jag. Ja, nej, leveransen var inte så dyr. Okej. Jag tror att jag betalar 170 spänn per order. Så, danska, det är ju... Och hur många kilo fick du då väga? Det kommer jag inte ihåg. Nej. Och det var... 10 kanske. 32 eller något sånt. 32? Ja, jag kommer inte ihåg. Ja. Nåväl. Det där är inte... Nu ska vi inte stå och sälja dem heller. Nej. För det är inte det handlar om, utan det handlar om det att... Jag har lyckats hitta det här till vettiga priser. Och det vill jag gärna tipsa om. Jag tjänar ingenting på. Ni behöver inte köpa det. Ni köper någon annanstans om ni vill. Men kolla upp det i alla fall. Aldrig fända tips. Nej. Jag fick ju tips om min bästa kompis. Om de där skorna? Ja. Just det. Och nu ska jag äta leva. Det är de ju för nervet. Cindy. Motorhuvudet står där. Nerslipat och grann. Ska spacklas, målas, fixas. Och utanför står själva traktorn. Ska vi gå ut och slänga ett span på den? Mm. Förresten kommer jag konvertera den till 12 volt. Eller det var 12 volt.
Men jag kommer att konvertera den till negativ jord. Och de som har en traktor där ute med positiv jord, ja, eller negativ jord, de vet vad jag menar. Därför att jag vet inte hur många bränder jag redan nästan har startat på grund av att jorden ligger fel. Och jag tänker mig inte för. Så där jag kommer att konvertera. Så jag har köpt generator och remma och hela millivitten. Så jag kan konvertera om den. Startmotorn är strunt samma. Men generatorn behöver man byta. Men det kommer mer om det sedan. Ja. Så att massa med nya härliga delar. Och nu går vi ut och tittar på liket. Mm. Kom. Mm. Här står den. Tror du någonsin jag får ihop det här? Absolut. Absolut. Du fick ihop huset, skatt. Ja. Men här har vi han. Totalt nerplockat. Och här kommer jag också få användning av den där renovatorn. Mm. För att jag ska ju ha bort all den här rosten. Ja. Innan den ska målas i svart eller grön. Jag minns inte vad jag har bestämt. Om det var karossen som skulle vara grön och motorn svart eller om det var tvärtom. Karossen ska vara grön. Ja, visst var det så? Ja. Vad tycker ni som tittar med? Kommer grön. Grön. Yes. Men i det stora hela här så är det bara att plocka ihop det här. Alltså det ska målas först naturligtvis. Men sen är det bara att plocka ihop och det är inte särskilt svårt. Då. Men det är tungt. Allting är tungt. Men jag har lånat, nu ser det ut som ett, jag vet inte vad här. Jag har lånat en motorlyft av Ronny. Det har jag haft innan också. Den har dock inte blivit stulen. Eller har inte blivit stulen. Utan jag sålde det. För jag tänkte jag ska aldrig renovera en motor igen. Jag tjänade. Så att jag har lånat dem där av Ronny. Så jag kunde lyfta upp motorn här. Men som sagt. Hur var den här tunga. Så att så här ser det ut. Alla packningar ska bytas. Alla lager. Gummibussningar. Rubbet. Ska bytas nu när vi ändå är igång. Sen kommer den här hålla. Alltså kolla, den står ute här. Visserligen så har jag plast över här nu för att den ska regna ner växellådan och det här. Men det annars så står den ute. Och det har den gjort i sen 1961. Det var väl 61 den var ifrån? Ja, den är inte lika gammal som dig. Men det är ju inte. Jag är väl inte från sig. Nej, men vadå 61? Jag är väl inte 61? Nej, det är det inte. Nej, jag ska inte göra det äldre än vad du är. Nej, jag är 49 och det har jag varit. Nej, länge. Nej, du är inte 49. Jo då. Det har jag varit en 4, 5, 6 gånger någonting. Nej, jag tänkte faktiskt på det. Jag tänkte fel. Ja, det är fint att man har ditt stöd. Sa han syrligt. Nej, du är 69. Jag är född 69, ja. Så 55 alltså. Ja, är du tvungen att trampa runt i det, fru dyr? Nej, men så här ser det alltså ut. Och nu, så fort att jag är klar med huset, så ska jag börja på den här. Och där får ni följa med. Idag blir det mest snack. Eller inte mest snack, det blir bara snack. Men ni får vara med på det här. När jag väl börjar med renoveringen av den här. Och först och främst ska motorn målas. Eller det här växellådstrivpaketet som jag kallar för chassit. Och så ska karossen vara grön har min fru bestämt. Eller nej, det har vi bestämt egentligen. Men strunt samma. Grå, grön, svart. Grå? Ja, alltså det blir krom och... Ja, nej, jag vet faktiskt inte vad grå. Var fick jag grå ifrån? Jag vet inte heller. Den ska inte bli grå. Men bult och skruv och allt sånt där ska vara antingen nytt eller försinkat eller förnicklat. Då. Så det var en liten update på traktorprojektet. Och nu ska vi snart börja skruva. För jag kan inte vänta. Jag vill inte bygga mer hus nu. Nu vill du skruva moppe. Nu vill jag skruva moppe och jag vill skruva moppe. Volvo. Och jag vill skruva moffe. Ja, precis. Som är den här. Ja. Och det var allt för denna gången. Så att, ja, vi återkommer med mer när det är dags för att måla det här eländet. Då. Så att tills dess så lägger vi någonting över. För att Oskar är på väg, regnet är på väg och det får inte regna ner i växellådan mer än nödvändigt. Då.
Så att det var allt för idag. Ha det gott så länge. Ses vi snart igen. Chilla vippen.